Hallå, välkommen tillbaka. Vi sitter här på Deluxe Musik. Jag heter Anders och med mig har jag Seke. Han jobbar här på gitarravdelningen på Deluxe Musik och det är en ny vecka, ny pedal. Vad är det som vi har här bakom oss då, Seke? Idag har vi med oss en Nux MG30. Och det är en multi-effektspedal. Man får med, som du ser här på signalkedjan, man har kompressor, pre-amp-effekter. Sen har man amp-simulering, IRs, ja, delay reverb. Allt man kan tänka sig vill ha. Man kan sätta det i vilken ordning man vill. Man kan lägga in egna IRs. Supersmidigt. Enligt mig så har den även den bästa amp-simmen i den prisklassen. Eller egentligen av de flesta sådana här typer av produkter in general faktiskt. Den har en stämmare. Den har trummaskin om man vill jamma. Looper också. Man kan spela in och overdubba. Effektloop, hörlursingång och aux-ingång också. Den här agerar som en volympedal från början. Man kan även ställa in den som en wah-wah eller en whammy. Sen så också viktigt tillägg är att det finns en app till både Mac och PC så man kan styra alla parametrar i pedalen från datorn. Det är lite lättare att göra med. Men allting går fortfarande att ändra på pedalen själv också. Mm. Ja, värt att nämna då också är att med alla de här patcherna och hela den här demon är att vi kopplar från en PRS. SE, Silver Sky, så går rakt in i pedalen och sen går den rakt ut till ett ljudkort och in i Logic. Så det är det vi hör. Men då är det väl egentligen bara lite ljudtest som återstår då? Yes, så här har jag satt ihop en matchless amp. Just nu så är det bara amp, cab, EQ och ett reverb på. Coolt, take it away. Coolt, coolt. En av mina favoritpresets som jag har gjort baserad på en Rockman Clean 2-kanal. Ett av mina favoritljud någonsin. Jag har gjort en egen IR på min egna Rockman för att få in EQ-kurvan från den som jag har lagt in via dataprogrammet. Finns den på IR-blocket där. Annars har jag en väldigt stark kompressor, stereo, chorus, ja, delay och reverb också. Riktigt coolt, riktigt coolt. Finns det någon gain, lite high gain patch som du har satt ihop? Absolut. Och det är faktiskt någonting som jag tycker den här är bättre än någon annan sån här pedal. Mm. Oftast så är det high gain som brukar vara lacking på sån här typ av pedaler. Låter antingen sterilt eller fissigt. Här är den enda som jag tycker verkligen låter så här bra på riktigt. Ja, ja. Man får med det här. Alltså det låter ju riktigt, riktigt bra. Jag är ju själv väldigt långtida Kemper-användare. Alltså den är ju uppe och slåss med de stora pojkarna. Helt klart. Och ur den här prisklassen är det väldigt häftigt. Väldigt, väldigt häftigt. Och om man vill så är det bara liksom så här. Nu har jag förberett den här priset, men kan jag lägga till en tube screamer här till exempel som vi har. Tame Alone, den där. We'll be right back.
Och så kan man bara slänga på vad tusan man vill. Nu kör vi extra allt. Ja, tycker ni de här videorna är roliga? Like and subscribe och tryck på klockan så ni ser alla nyheter från oss. Jag har varit Anders. Jag har varit Seka. Vi signar ut. Hej då!